Är du en av dem som gnällt lite på el och drivmedelspriserna och kanske ifrågasatt hur det kan vara dyrast i världen samtidigt som vi har typ världens högsta skattetryck? Lite skeptisk till att kostnaderna kommer att öka med cirka 40 000 kronor per år för en helt vanlig barnfamilj? Jag förstår dig. Men vet ni vad? Med gnäll kommer man ingen vart. Vi behöver helt enkelt börja anpassa oss. För el är ju som vi nu tydligen vet en lyxvara. Det tillhör det förflutna att ha tänd belysning och sådana moderniteter. Förut köpte man exempelvis oxfilé eller en dyr klocka när man ville lyxa till det. Nu för tiden så betalar man elräkningen istället. Andra länder klarar ju detta. Hela 73 procent av nordkoreanerna är exempelvis utan el. Och titta på dem! De ser ju jätteglada ut! Alla bara ler hela tiden där borta. Och vi kan ju alltid grilla maten exempelvis. Trä att elda med finns det ju gott om. Förutom när det är elnings förbud såklart, som det är ganska ofta i Sverige. Men, och är du en sån där som tycker att det är orimligt att du ska tvingas sälja huset för att det blivit för dyrt, att räntorna stiger, att matkostnaderna ökar och att det är svindyrt att tanka bilen. Ja, det är nog många som tänker så. Men då mina vänner, då har jag bra nyheter för er. Då kan ni lyssna lite på Dagens Nyheter och mer specifikt Hane Kjöller <laughs> som nyligen briljerade med denna rubrik. Och Jag citerar, flytta om du tycker att det är hemskt att bo i glesbygd. Slutsitat. Precis, det är tydligen bara att flytta om det blir för dyrt. Varför ska man ha någon som helst förankring till platsen man bott på i massor av år? Varför skulle man vilja bevara någonting som man har byggt upp under ett helt liv? Det tillhör det gamla Sverige, då el exempelvis var klassat som en nödvändighet snarare än en lyxprodukt. Det är bara att flytta. Sälj huset! Det finns gott om möjligheter. Vi har ju också en gigantisk bostadsbrist, så det blir kanske svårt med vad vi tidigare bara kan kalla ett hem. Men, ni vet, jag är ju lite kreativ, så det mesta går nog att läsa. Titta exempelvis här. Jag började börjat snegla lite på husvagnar, och måste säga att jag blev positivt överraskad. Det finns massa i olika prisklasser och massa i olika storlekar. Säljer man iset kan man till exempel köpa flera stycken. En till ungarna och en till en själv och så vidare. Och har man inte råd med flera så är även tält ganska billigt. Och barn gillar ju att tälta har jag hört. Helt perfekt det här nya Sverige ni vet. Det är en spännande tid som vi lever i mina vänner. Sverige är ett av världens rikaste länder och där människor nu inte har råd att starta dammsugaren eller handla fredagstacos. Men är det inte lite konstigt det där att våra styrande politiker inte lyckas göra någonting alls för att förhindra en kostnadsökning på cirka 40 000 kronor per familj? Jo, lite konstigt är det faktiskt. Men vet ni vad? Människor i Sverige röstar fortfarande för detta. Maggan, hon är mer populär än någonsin. Så, gör som jag säger och snabba er in på blocket innan fler listar ut min briljanta husvagnsidé. För det är tydligen det som är framtiden mina vänner. Sune Sommar, året runt.